Hej, Aristofanes här. Nu gäller det högskoleprovet 2021 hösten, pass 4, KVA. Och som alltid, jag hoppas att det här är en del av en väldigt framgångsrik studiedag. Och om det skulle vara så att du gillar den här videon och tror att någon annan har glädje av att se på den, ja, tryck då på gilla, för det gör att andra hittar den lättare. Uppgift 13. 3 gånger en parentes med 2 genom x minus en sjättedel är lika med 3 halva. Man kan faktiskt förenkla den här lite grann. Vi har ju en 3 på båda sidor om likhetstecknet. Så jag skriver om ekvationen så här. 2 genom x minus en sjättedel är lika med en halv. Och då lite gemensamma nämnare sånt här. På vänstersidan så får jag då 12 minus x genom 6x är lika med en halv. Och jag förkortar också bort den här 2:an i halv. Så det blir en 3 där då. Så kan jag skriva om det till att 12 minus x är lika med 3x. Det ger ju att 4x är lika med 12. Och att x är lika med 3. Och 3 det är större än en tredjedel, så rätt svar här det är A. 1 är större än 2. Uppgift 14. En typuppgift nästan att räkna lite vinklar i en cirkel. Vi har en cirkel med en mittpunkt som heter M. Och därifrån går det 2 radier. Och då blir det en vinkel här som heter V. Och ett sätt att se på det är att detta är en likbent triangel. Den sidan är lika lång som den, båda är ju radien. Och därmed är då den där vinkeln också lika med V. De är lika stora de här två. Hur stor är då M? Ja, ett helt varv är ju 360 grader. Och då blir det 110 grader kvar till M. Hur stor är då V? Ja, 2V plus 110 grader, det är lika med 180 som är vinkelsumman i en triangel. 2V är lika med 70 och V är därmed lika med 35. Och 35, det är ju mer än 30, så kvantitet 1 är störst, så rätt svar det är A. Uppgift 15. Det är en grupp som är kvinnor och män. De är 100 stycken. Och så är alla personerna vänster eller högerhänta. Och 75% av kvinnorna är högerhänta och 12 är vänsterhänta. Och man kanske tycker att det verkar vara för lite uppgifter här, men det är det inte. Om jag skriver så här, kvinnor som är vänsterhänta K med index V, de är 12. Men de är också 75%. Av totala mängden kvinnor. Då kan jag skriva att kvinnor totalt måste vara 48. Därför att, ja, jag sa kanske fel nyss, det är 75% som är högerhänta. Vänsterhänta är alltså 25%, en fjärdedel. Och då är kvinnor totalt 48, 4 gånger 12. Och i så fall så är männen. Det kan vi räkna ut. För det är 100 totalt, så då måste männen vara 52 stycken. Alltså är kvantitet 2, som är antalet män i gruppen, det är större än antalet kvinnor i gruppen. Så 2:an är störst, då är rätt svar B. Uppgift 16. Den kan nog skrämma när man ser det. Kvantitet 1 är roten ur 23, kvantitet 2 är roten ur 9 plus roten ur 5. Men det går att lösa ganska händigt. Roten ur 23, hur stor är den? Ja, det kan jag inte i huvudet alls. Men roten ur 25, den är ju 5. Så det jag kan säga säkert är att roten ur 23, det måste vara mindre än 5.
Vad kan jag då säga om kvantitet 2? Jo, roten ur 9 som jag först, det kan jag ju, det är 3. Och vad är roten ur 5? Ja, det kanske jag inte kan. Men jag kan ju att roten ur 4, det är 2, och roten ur 5 måste vara lite mer. Så därför så måste det hela vara lite större än 3 plus 2. Så kvantitet 1 är mindre än 5. Kvantitet 2 är större än 5. Då måste rätt svar bli B. 2 är större än 1. Uppgift 17. Vi får veta att x genom y är lika med 5. Och ska vi jämföra y med 20% av x? Ja, det här är väl inte så svårt. Vi ser här att x är lika med 5y. X är alltså 5 gånger större än y. Vad är då 20% av x? Det är en femtedel av x. Och det leder ju till då att 20% av x är lika med y. En femtedels x är ju y. Så därför ska vi säga att kvantitet 2, den är lika med y. Och det ger oss då att kvantitet 1 är lika med kvantitet 2. Rätt svar är C. Uppgift 18. Vi har två linjer där linje 1 har en ekvation y är 3x minus 1. Och linje 2 har ekvationen y är lika med 5x minus 3. Och så frågar de, vad är x-koordinaten där de här två linjerna skär varandra? Det är kvantitet 1 och kvantitet 2, det är 0. Då gör jag en grafisk lösning. Man kan säga att de har nästan formulerat lösning så att de ropar på grafik. Men det skulle jag gjort i alla fall. Nu ska vi se om jag fick det där rätt. Så. Då ritar jag in den första linjen och jag har bytt till en röd penna här. Y är lika med 3x minus 1. Den skär alltså y-axeln där y är lika med minus 1. Och dess riktningskoefficient, den är 3. Den lutar alltså ganska så brant uppåt. Ska se om jag kan få till så där, va? Det är ganska brant. Det där är alltså då L1. Då ritar jag in L2 och jag har en ny fin grön färg på pennan. Y är lika med 5x plus 3. Den ska då alltså skära y-axeln där y är lika med 3 ungefär. Och den är väldigt brant. Riktningskoefficienten är ju 5, så den är ännu mycket brantare än den nyss, sidan nyss. Så här någonting kommer den att gå. Och så kommer de här att skära varandra här ganska långt ner. Hur som helst, det blir långt ner och jag ritar snyggare med linjal med papper och penna. Jag ser ju i alla fall att skärningspunkten som ligger här nere, den är ju någonstans där x är negativt. X mindre än 0. Det måste vara på vänstra sidan av y-axeln de skär. Om x då är negativ så är den ju mindre än vad 0 är. Så det blir kvantitet 2 är 0 som är störst. Rätt svar det är B. Uppgift 19. Här har vi två parallella linjer, L1 och L2. Och så har vi två stycken trianglar. Och det här är lite lurigt. Vi har först en triangel ACE. Det är från den punkten till den punkten och så upp hit. Och då kanske vi kan att det är så att alla trianglar som har samma höjd men också samma bas. De är lika stora. Så även om punkten I hade legat långt här borta så hade det varit samma area på den triangeln.
Så vi behöver inte veta egentligen var E ligger för någonstans. Sen så har vi då triangeln ABD. Och hur är arean av den då? Då ska vi veta att B här. Det ligger någonstans på den här linjen mellan A och C. För så står det i förutsättningarna att är en punkt som är ritad på en linje mellan två andra punkter, ja då ligger den också mellan de två som den är ritad. Men den kan ligga var som helst på linjen egentligen. Då kan jag tänka mig att om B ligger ytterst nära här, så att den här linjen BD går så, ja då blir ju arean av ADC, den blir ju större. De har samma bas i praktiken kan vi säga, men D kan ju ligga högt upp. D kanske ligger här uppe också, va, skalenligt, det har vi ingen aning om. Så den kan vara väldigt stor den där triangeln. Men det kan också vara så här att den här B ligger här borta. Den ligger nästan alldeles intill A. Den ligger så himla nära A att den här arean är i praktiken noll. Inte matematiskt men väldigt lite över noll bara. Så jag tycker vi kan visa här att triangeln ABD har en väldigt massa olika möjliga arior från 0 till upp till väldigt mycket. Så därför kan vi inte säga vilken triangel som har största area. Därför är informationen otillräcklig. Så rätt svar är D, David. Uppgift 20, den är väldigt intressant för det finns så många olika sätt att lösa den på. Vi har x och y, de är två positiva heltal och de följer på varandra. Det är viktigt i det hela. Va? De är heltal också. Och så gäller då att y2 minus x2 är lika med 9. Det här innebär ju för övrigt då att y måste vara större än x. Det är två olika heltal, de följer på varandra och y2 minus x2, att det blir ett positivt tal så är att y2 är större än x2. Då kan man lösa det på ett par olika sätt. Ett sätt det är att om man håller på och gillar att plocka med siffror som jag gör, då har man lärt sig att skillnaden mellan två kvadrater som följer på varandra, det är just summan av de här två olika kvadratrötterna. Så är det någonting som blir 9 i skillnad så är det väl rimligtvis då 5 och 4 som de här två talen har. För att 5 och 4 blir ju 9 ihop. Men om man nu inte har blivit så vän med siffror riktigt, då tycker jag man löser det lättast med en tabell. Jag vet ju att y är större än x och x är ett heltal så x... Så där sätter jag x måste vara minst 1 och då i så fall y 2. Så kan x vara en massa andra värden också. Jag jobbar mig uppåt. 3, 4, 5. Och då ser jag ju här att kvadraten på y, det är 2 då. Minus kvadraten på 1, det är 1. Alltså kvadraten på 2, det är 4. Jag drar ifrån. Jag tar om det hela. Och då ser jag att kvadraten på y, om y är 2, det är ju 4. Och så drar jag av kvadraten på x, det blir 3. Kvadraten på 3, det är 9 och så blir det minus 4, det är 5. Och på 4 är kvadraten 16 och jag drar av 9, det är 7. Vi ser förut en snygg stegring här, 3, 5, 7. 25 minus 16 är lika med 9. Och då har vi hittat våra värden här och y är då 5 och sätter jag en femma där så ser vi kvantitet 1 är ju mindre än 2an så kvantitet 2 är störst. Rätt svar är B. Om man nu tycker att det är lite simpelt att
lösa sådana här ekvationssystem med tabeller. Ja, då kan jag väl sätta upp en ekvation då. Jag tar att det minsta talet är x, då kallar jag för det största y. Då det får vara x plus 1 i kvadrat minus x2 är lika med 9. Och det här är alltså bara ett alternativ för ett tråkigt sätt att lösa den här uppgiften. Första kvadraten blir ju x2 plus 2x plus 1 minus x2 är lika med 9. De här x2-orna, den och den, de tar ut varandra. Så vi får 2x plus 1 är lika med 9. X är lika med 8 då genom 2 är lika med 4. Och det får ju med sig då att y är lika med 5. Och då är det också löst där. Men jag tycker att sådana här ekvationer, det blir så lätt räknefel i dem. Tabell är säkrare. Uppgift 21. Och den kvinna Minna som har ett smyckeskrin, hon har halsband, armband och ringar. Och så får vi veta att armband är dubbelt så många som ringarna. Halsband är tre fler än ringarna och de är två färre än armbanden. Och hur många halsband finns det i hennes smyckeskrin jämfört med kvantitet 2 som är 8. Ja, och här får det väl bli några ekvationer då. Armbanden är dubbelt så många som ringarna. Alltså A, det är armband, är lika med 2 ringar. Halsbanden, de är som ringarna plus 3. Och halsbanden är också som armbanden minus 2. Och då får man lösa detta. Jag börjar med de som innehåller halsbanden, de här två. Då får jag att ring plus 3 är lika med armband minus 2. Och det ger mig då att jag gillar bättre plustecken än minustecken, så att armbanden är lika med ringar plus 5. Och så går jag då upp till den översta ekvationen. Jag vet ju vad armbandet är på båda ställena. Så där får jag att ringar plus 5, det är den som står nederst, är lika med 2 ringar. Och det leder då till att 5 är lika med R-ring. Så då vet vi att vi har 5 ringar. Halsbanden var ju 3 fler. Så halsbanden då är 8. Men halsbanden har också 2 färre än armbanden, så att armband är 10. Det är ganska lätt att räkna fel här tycker jag. Så nu är det läge bra att kolla att allting stämmer, förutsättningarna. Ringarna är hälften av armbanden, ja 5 är hälften av 10. Halsbanden är 3 fler än ringarna, ja det stämmer, de är 8 mot 5. Och de är 2 färre än armbanden, 8 mot 10. Ja, då är vi hemma, då är det bra. Nu vet vi då att halsbanden här, de är 8. Alltså kvantitet 1 är 8. Och det innebär att ettan och tvåan är lika stora. Så rätt svar, det är C. Uppgift 22. En mätserie består av 10 mätvärden. Och vart och ett av de värdena är ett heltal mellan 1 och 50. Och mätseriens median är 25. Ja, vad vet vi då? Jo, jag sätter en tallinje här. Jag markerar min median här. Den är 25. Vad vet jag om de andra värdena då? Jo, att det ligger 5 stycken på varje sida av medianen. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så det är ju inget mätvärde som måste vara 25. Utan mätvärde, om jag räknar här nerifrån, så kommer mätvärde 5
att vara medianen minus någonting som jag kallar för alfa, kan vi säga. Och då kommer värdet på den här att vara medianen plus samma värde alfa. För det är medelvärdet av de här två som ju ger medianen. Detta är vad vi vet. 10 värden, 5 större än 25, inklusive att den kan vara 25. Och 5 som är mindre än 5, den kan också vara 25. För det kan ju vara flera värden som är 25. Det står ingenstans att de är olika. Nu tar jag då bort det största mätvärdet. Så där. Och då blir ett nytt värde som är median. Det är den som då ligger i mitten av de 9 vi har kvar. Så då kommer det här värdet att vara median. Och vad kan vi då veta om den? Ja, den kan inte vara mer än 25. Men den kan faktiskt vara 25. Därför att det här värdet alfa, skillnaden från ursprungliga medianen, det är kanske 0. Det vill säga vi har kanske 2 stycken mätvärden som båda är 25. Då kommer den nya medianen också vara 25. Men det kan också vara så att alfa har ett visst värde. Och då kommer nya medianen att vara mindre än 25. Så beroende på hur mätserien ser ut så kommer nya medianen att vara 25 eller mindre än 25. Och då kan vi alltså inte svara på frågan här, utan informationen är otillräcklig. Rätt svar är D. Tack för att du tittade. På panelen som följer så hittar du en länk till föregående video i serien. Det är XYZ och nästa video som är nog. På gubben i mitten kan du trycka om du vill prenumerera. Tack för titeln. Hej då!